Årets kock är verkligen den främsta tävlingen inom matlagning i Sverige, det får vi inte glömma. Den enda stora tävlingen med de här höga kraven. Och du har verkligen möjligheten att skapa dig ditt eget namn, din egen profil, vem du är som matlagare. Årets kock börjar med att vi har några tävlande som skickar in sina bidrag. Och därefter så har vi ett jurymöte för att se vilka som går vidare. De som sitter i juryn i år är Jakob Holmström, Sajan Isaksson. Att vara med i årets kockjuryn är ju ett hedersuppdrag. Man blir smickrad och stolt. Saori Ishihara, Florencia Abella. Att vara med i jury är superroligt, det är spännande. Vi har Magnus Ek, Daniel Höglander och vi har Adam Dahlberg. Att få sitta med i den här jurygruppen är extremt hedrande. Och så är det jag, Tommy Myllymäki. I den här så finns det ett antal bidrag. Vi ska välja ut 24 stycken. Det är viktigt att ha en blandad jurygrupp som ser på mat på olika sätt för att ta fram den bästa matlagaren. Men alla är ju här för att vi har en egen stil förhoppningsvis så att man vågar. Det, ingenting är rätt eller fel i min värld. Utan välj de bidragen som ni skulle vilja gå vidare. Här nere har vi då flera stycken som har lite olika bakgrund och som lagar mat på lite olika sätt. Vilket gör att man kommer också tycka lite olika i det här, vilket också är meningen. Min karriär började nog egentligen med att min mormor och min mamma lagade väldigt mycket mat hemma. Och därigenom så fick jag en kontakt med råvaror. Vi odlade väldigt mycket egna grönsaker på vårt landställe i Finland. Maten var en sån central del liksom. Hur gick det med kantareller? Så brorsan var ute och plockade på Gotland, fanns det redan färska? Jag är helt övertygad om att den känsla man har för mat, den får man med sig någonstans i form av vad man ser när man är ung. Och där levde vi i det liksom. Jag kan tycka att det är minst lika roligt att laga den enklaste husmanskonsträtten till att laga avancerade fine dining-mat. Jag är inte den som är ute efter att liksom söka någonting där folk måste äta det konstigaste nya hela tiden. Jag skulle aldrig servera någonting som jag själv tycker är så här, men det här är inte ens gott. Årets kock när jag vann 2007 var ju fantastiskt för mig. De närmaste åren som följde efter att jag vann tävlingen hände det så himla mycket och jag tackade ja till så himla många grejer och jag fick göra så himla mycket olika saker. Och därigenom har det blivit väldigt, väldigt mycket jobb. På gott och ont skulle jag säga. Man har lärt sig väldigt mycket. Jag har haft ganska roligt stora delar av det. Jag ångrar ingenting. Jag tror det bästa man sitter med i juryn är att få se vad Kocksverige har att erbjuda. Och som bubblar ute i grytorna runt om i landet. Det svåraste är att välja bland allt det här. Ja, men arbetet idag går till så att vi har recept på alla inskickade bidrag och sen har vi bilder. Så går man runt och tittar på bilder och så läser man receptet och så kollar man på bilderna igen. Sen så väljer man ut då 24 stycken som man tycker ska få chansen att få laga maten. Alltså bedöma mat, det är som att bedöma liksom musik eller bedöma ballett eller konst. Alltså det är väldigt så här subjektivt vad man gillar och inte. Någonting som är vackert och gott för någon annan behöver inte vara det för mig eller någon annan som sitter här. Det här är ju en jätteviktig tävling och därför får man ju vara väldigt noggrann och seriös. Det är ju kanske en av de viktigaste måltiderna som de gör i sin karriär. Det får man ha i beaktande. Årets kock idag är Sveriges viktigaste matlagningstävling. SM i professionell matlagning. Årets kock är ju en av anledningarna till att svensk gastronomi är där den är idag. Det är verkligen ett liv innan och ett annat efter vinsten i Årets kock. Tor Wretman var ju den stora pionjären, våran landsfader inom gastronomin. Kan du tänka dig någon bättre efterrätt än rätt och slätt en ostbricka? Under kriget och 1940-talet i Sverige så har vi då ransoneringar, vilket gör att det är ganska stor brist på råvaror. Restaurangbranschen sågs vid den här tiden som någonting ganska suspekt och kockar hade ganska låg status. De hade svårt att låna pengar, de fick inte hyra rum. Så att statusen på restaurangköket var ganska låg medan statusen i matsalen var mycket högre.
där förändras då med Tore Wretman eftersom han både är kockutbildad och källarmästare. Så han lyckas föra ihop både kök och matsal. Och kanske med det mest speciella då när han öppnar operakällarens bakficka som gör att man kan se när maten tillreds. 1983 så ville Tore ta ett nytt grepp och man kontaktade Gastronomiska akademin som Tore satt i och man tog kontakt med livsmedelsindustrin, i det här fallet Svensk Mjölk. Och man skapade Årets Kock och det blev den Gastronomiska akademins mejerimedalj. Årets Kock. Utan Årets Kock hade inte vår restaurangbransch varit där, där den är idag faktiskt. Gastronomi på restaurang är en upplevelse och därför kräver den utveckling. Ständigt. Den blir aldrig färdig. Och det visade Tore Wretman verkligen. Nej, det är nog så sant som det sagt. Och hörru du, tänk vad gott det är. Det svåra är att förstå smakernas kombination med varandra. Hur funkar de här två ihop? Blir det harmoni eller är det här bara pannkaka? Liksom när man läser recept, ändå man kan göra är fantasiella hur stark detta ska smaka från att läsa receptet. Jag börjar med att titta på alla bilder först. Gör någon slags okulär besiktning. Och så kryssar för dem som jag tycker liksom ser fina ut. Jag är inte så intresserad av liksom hur många gram de har haft hit och dit. Jag är mer så här, jag går på känsla. Ser det gott ut och det låter gott, då kör vi liksom. Recepturen är ointressant för mig. För mig är bilden väldigt, väldigt viktig. Det är det som avgör ifall man överhuvudtaget vill läsa receptet nästan. Ser det gott ut så blir man sugen. Då är det nästan klart från början. Både bilder och recept är viktiga. Det måste se fint ut, men samtidigt så klart receptet är viktigt. Att det ska smaka gott och det ska gjort på rätt sätt. Matlagning är en stor del av mitt liv som jag kan inte leva utan. För mig matlagning är alltid med människor kring. Finns kollegor, finns allihopa kring mig och då känner jag mig trygg och kan göra det bra. Maybe we could do a without stock there. Lovely. Grand. När jag var 17 då jag insåg att jag skulle vilja bli kock. Alla pengar som jag fick från deltidsjobb gick till restaurangupplevelser på olika ställen. Min matfilosofi är att laga mat som ingen annan gör. Typ av mat är nordiska och europeiska råvaror med tekniker och tankar som kommer från min bakgrund, Japan. Ingen som äter mat är arga. Alla kommer till restaurang och vill ha den trevliga momentet. Och att kunna vara på sånt fin stund är det bästa som finns. Jag tror jag har lärt mig nu efter många år i juryn. Gör man det för svårt för sig i receptet så kommer det inte bli bra när man lagar upp det i verkligheten heller. Som person så är jag nog en sån som behöver pusha mig själv hela tiden och känna att jag utvecklas och utvecklar det jag håller på med. Och då är ju det här yrket fenomenalt bra. Det är det jag går ut på. For me this is just the beginning. Now we have the flavor and it's super taste. Jag har alltid varit fascinerad över restaurangmat. Redan när man som liten fick komma ut och äta på någon trevlig restaurang. Det kittlade till lite. Det var spännande och det var alltid lite godare än när man åt hemma. Let's just taste it. Att få jobba i ett kök med en massa andra duktiga kockar och kollegor gör att man utvecklas också. Man pratar om mat mycket och man utvecklas tillsammans och alla har olika erfarenheter. Det känns viktigt för mig att man har en tydlig idé med varför man gör en maträtt. Det är då det kan bli intressant. Det är passionen som gör att det blir bra i slutändan. Man är aldrig bättre än sin senaste service. Så det krävs jättemycket varje dag. Alla vi i juryn hade väldigt stor utsträckning lika uppställning av de 24 som vi vill se gå vidare. Jesse Sommarström, Urban Deli. Andreas Järnhag. Oj, oj. Jävlar. Järnhag. Shit. Oh.
Vi har plockat ut dem som har kommit så nära som möjligt det vi eftersträvar. Christian Stiberg, komaka. Ja, hur kändes det? Det man kan utröna av både recept och bild så tycker jag vi har fått ihop ett väldigt starkt startfält inför semifinalen eller uttagningen. Sen återstår ju smaken och genomförande på plats. Och där brukar det alltid tyvärr vara några som felar och en del som felar ganska ordentligt. Mina förväntningar på kvalet är att alla tävlande ska upplåga sitt rätt exakt hur de vill presentera. Får se vem som har nerverna med sig. Det blir spännande. Många har ju drömt om tävlingen under ett helt år och idag gäller det. Det är klart man förväntar sig någonting, men det här ska ju ändå vara årets kock. Hur slår du med att skaka? En minut kvar. Och lappa. Idag är det överleverans som förväntas.